Träning med hög intensitet och med tunga vikter. 5 kilo under hennes personliga rekordnoteringar som är 70 kilo i ryck och 90 kilo i stöt. Jag vill veta hur bra jag kan bli, helt enkelt. Alltså, utomhusmästerskap och friidrotten har jag inte varit med på. Det vill jag absolut vara med på. Tyngdlyftningen är svårt att säga, men det är ju VM till hösten nu som jag har som mål att försöka kvala till. Alltså, jag gillar att vinna, helt enkelt. Tycker inte om att förlora eller komma tvåa. Eller... Mm. Har du inte valt fel grenar då, om du vill vinna? Det kan man tycka, kanske, ja. Men det är det jag är bra på. På söndag börjar hockey-VM för